Tjenare, tjenare! Varmt välkomna tillbaka. Ja, nu var det en liten miss i filmningen här, så nu är redan kartongen uppsprättad här. Men jag plockar ur det som det låg då. Lite papper här till att börja med. Och här har vi kartongen i kartongen. Nu var det lite sån här plast också som jag hann ta. Men i alla fall, här har vi tejpen som är ihoptejpat här, så den är inte öppnad än. Så vi tar och sprättar upp den här tejpen också. Det var ett riktigt, riktigt kanonfynd. 25% ungefär i rabatt. 1490 kronor. Ordinarie pris 1990. Jag gav 1790 för ett D-Max förut, det säger ju en hel del. Visserligen var inte det på webbhallen, men ändå. Så, nu ska jag väl inte behöva några fler hårddiskar på ett bra tag. Ska ta och sälja iväg några gamla, mindre också. Så jag blir av med dem. Ska väl alla semesterfilmer och allting få plats utan problem. Men det var väl paketerat det här, alltså. Det... Ja, ni ser ju, det är väldigt väl paketerat det här. Hur ska jag lyckas få ur det här då? Oj, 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 vilken passform! Snacka om emballage. Ja, och sen har vi själva hårddisken här. Och vi har Adobe Creative Cloud Photography Plan. Photoshop CC. Jaha, vad är det här då? Jaha. Man får alltså med någon typ av programvara till den här också. Ja, det var ju nice. Jaha. Och här har vi då, ja, typ instruktionsboken då. Och sen hade vi en till sån här. Och sen har vi en till kartong i kartongen här då. Om jag nu lyckas få upp den. Få ur den här då. Nu så. Nu var det tomt där. Ska vi se. Det är bara strömsladd här och USB-kabel, misstänker jag. Här har vi då en USB-kabel till att börja med. Är ju i och för sig den här USB 3.1-kontakten, ja, vad den nu kallas för. Och här har vi vanlig USB typ A. Och sen har vi då strömsladden här och även en till ifall man skulle ha. Den är det engelska pluggen, det här som har tre piggar, tror jag. Eller om det är amerikanska, är osäker. Den här EU-pluggen som ligger i plastpåsen. Bara att lägga i den. Så. Och så trycka till så det klickar till. Vanlig DC-plugg. Vi
lite plast utanpå hårddisken. Och det ser även ut som det är någon typ av plastfilm faktiskt. Ja, det är det. En skyddsfilm utanpå den här också. Så den var väldigt, väldigt bra paketerad får jag lov att säga. Seagate har jag faktiskt undvikit förut. På grund av att det var så många hårddiskar som kraschade åt mig. Men det var ju på början på 2000-talet. Och jag får väl hoppas att det har blivit lite bättre kvalitet på Seagate. Jag har inte läst någon negativ omdömen eller någonting på väldigt länge. Som jag sett i alla fall. Så förhoppningsvis ska väl den här fungera. Men det är ganska imponerande. 1490 kronor för 8 terabyte. Det är bra pris mot vad det har kostat förr, men mekaniska diskar, de har väl blivit billigare och billigare, för alla ska väl ha SSD nu. Men ska man bara ha för att lagra videoklipp och sånt här, så då är det väl strunt samma egentligen vad man har för någonting. Sånt som är roligt att ha kvar i alla fall. Ja, men det var väl det hela då. Väldigt bra pris på Webhallen nu i alla fall. Men det är ju bara för dem som är medlemmar på Webhallen då. Man får skaffa sig ett login eller någonting och sen är man väl medlem. Mer eller mindre tror jag att det är så enkelt. Så, ja. Men ha en riktigt, riktigt bra kväll eller en riktigt, riktigt bra dag. Och varmt välkomna åter. Hej då!